Häcken tog emot Malmö FF på Rambergsvallen, bara 1840 på plats, näst sämsta publiksiffra i Allsvenskan den här säsongen. Här i elfte minuten, bollen till Junior som får till ett skott och den tappar Kristoffer Kjellqvist in, 1-0 till Malmö FF. Matchminut nummer 11, Juniors femte mål för säsongen. Det var regnigt och blött i gräset, men en riktig målvaktstavla av Kjellqvist. Malmö fick en bra start och framförallt Junior, här en frispark i den 20:e minuten strax utanför. Sören Åkerby nöjt på bänken, framförallt med brassen Junior som var matchens lirare. Här i 38:e minuten, fint samspel mellan Junior där, en snygg grej till Jonathan Johansson och det är 2-0 till Malmö FF. Jonathan Johansson, även han uppe på 5 mål. En snygg sak där av Junior bakom egen rygg så hittar han Johansson. 7-1 i avslut till Malmö FF i första halvlek, skvallrar om en Malmö-dominans. Häcken då, lite framåt i andra halvlek. Här en fräsande nick av Robert Mambo Mumba. Ett inlägg från Jonas Henriksson i den 51:a matchminuten. Men det var Malmö FF som ägde den här tillställningen, hade full kontroll på matchen. Och det var framförallt Jonathan Johansson och Junior. De hittade varann, fint väggspel och en fotparad av Kjellqvist. Den 55:e minuten och bara minuten senare så skulle det vara färdigt bakom Kjellqvist igen. Jonathan Johansson springer igenom. Kjellqvist räddar. Johan Lind försöker rensa. Går tillbaka till Johansson. Sitt sjätte mål för säsongen. 3-0 i den 56:e minuten. Lyckliga Malmö-spelare. Och man såg till att inte fadesen mot Gävle för ett tag sedan när man ledde med 3-0 skulle upprepas. Full blick på spelet. Även om Häcken pignade till mot slutet. Här fint. Jonas Henriksson i straffområdet. Teddy Lucic skjuter. Sandqvist lämnar retur och Peter Olofsson är där. Inhopparen har bara spelat några minuter. Reducerad till 1-3 i den 70:e minuten. Stefan Lundin kanske ser en strimma av hopp. Men Malmö fortsatte att vara det bästa laget. Här i sista sekunderna av matchen. Junior, matchens lirare på språng igen. Fram till Niklas Skog som kom in i 82:a minuten. Hans första match på mycket länge efter lång skadefrånvaro. Malmö vinner. En säker seger med 3-1. Blandar sig i toppstriden uppe på 5:e plats med 25 poäng. Häcken kvar på 11 poäng.